Hallå allihopa, Equipment Raw här. Idag ska jag spela lite på svenska och köra en gammal klassisk karta som förr var rytmappen för Power Excel. Och det är Oklum Sanctum. Det är en riktigt gammal klassisk mapp. Första gången jag såg den här mappen var faktiskt när CD, a YouTuber I used to watch back in the day, which learned me a lot about Power Excel. So him played this map and never finished it. It was quite a bit of years ago and nowadays it's not that really hard anymore. World Church Asylum, which are another old rip map, can actually be relatively dangerous still. But this map, it's not that dangerous anymore. But again, back in the day, it was very dangerous. So, yeah. I alla fall vet jag inte hur många som kommer förstå vad jag pratade i den här videon, för det var länge sedan jag gjorde en video på svenska. Se här, i alla fall på den här kartan ska man döda 3 stycken sådana totems. Det var 4 stycken totems, which representerar olika slags damage. Jag tror det är chaos damage, isskada, eldskada och blixtskada. Jag tror det borde vara den rätta översättningen till svenska, men det är mer en direkt översättning, så låter kanske inte det bästa att säga så, men det är i alla fall vad det borde vara. Så är det i alla fall. Men chaos damage in Swedish, that would be like kaosskada. It doesn't sound that good. Right, stop, I now need to stop talking English. Okej, så jag måste få sätta den här vägen. Förresten, om ni undrar vilken bild jag spelar, så spelar jag min Incinerate Witch, vilket actually är den starkaste bild jag någonsin gjort i spelet. Den kommer till ren skada, den bara, you can see vad jag gjorde med den bossen där precis. This is not the highest level map by the way, so it's not the more. If I could göra det där mot en som en tier 16 boss till exempel, det hade varit helt jävla otrolig mängd av skada. Men jag kan inte döda en tier 16 boss på en träff, bara jag kan döda den inom några få sekunder. Så detta är helt klart den mina starkaste bilder jag någonsin gjort. Resten, det är rätt lätt att råka säga saker på engelska hela tiden, för att jag är ju inte riktigt van att prata på svenska när jag gör mina videos. Men jag tror inte det är så många som kommer att titta på den här videon, ungefär som kommer att förstå den. Men förhoppningsvis är det några som vill se den i alla fall. Gjort mest den här videon för en rolig grej. Och kolla, en sexsockad. Jag gillar de itemna. Se, det borde vara chaos kvar här. Jag ska göra denna faktiskt, jag tänkte på det. Och se om vi kan. Det här hade varit roligt ifall vi fick en Abyss och Lich. Det hade varit skoj, men de brukar inte vara det vanligaste att hitta. Såklart. Får du se. Leder mig hit. Hoppar rätt bra med grejer faktiskt. Det är lite ont också. Nu gav mig en kista. Det är något i alla fall. I alla fall fick jag lite roliga kåret juvel. Den tar jag faktiskt med mig. Kontrollerad förstörelse. En spik. Som en kompis som jag brukar kalla den för. För nu har jag med mig spik. Ja, han brukar kalla en kompis som jag brukar kalla dessa för spik. Och det är ett rätt bra namn för honom faktiskt, om jag vill säga det själv. Vi får se om vi kan ta currency där. Vad ska ni hit? Förresten, bossen kommer vara i mitten av kartan, men jag tror nu ni kunde gissa det redan. Se, vi är på elden. Jag har redan gjort chaos, så vi ser nu bossen här. Faktiskt, vi låter döda alla fiender. Här har vi minibossen. Måste stå innanför där för en proximity sköld. Fick den. Se, Head of the Silver Monkey. Ska hon ha julesorben med. Okej, bossen. Aha.
inte Allstone och Lund. Där är bossen död. Hoppa en rolig till Polax. Dreadmill, den vill jag ha. Polaxen tar jag för varför inte. Så currency. Men detta var den gamla ripkartan som faktiskt var rätt svår för länge sedan. Men nu... Nej, snarare inte så svår länge. Men det är fortfarande rätt kul karta. I alla fall, jag hoppas ni gillade den här korta videon när jag pratar på svenska. Jag gör gärna fler av den här typen av videos för det var rätt roligt att göra. I alla fall, jag tackar alla för att kollat och ses snart.